Contact here. Moving. Just getting some shit here. Rather tough, I think. Oh. No? Nuke skin there. Target set up. Get to work. Jag slog han ner men han blev skutt bakfra. Eller skjut du han? Oj, jag slog efter honom och han lämnade han akkurat samtidigt. Jag kunde ha sett till vänster. You're a hard bastard, you'll make it. Men han tog kontrakten, ja. Jag tror det tog. Ja. Ja. Enemy soldier incoming. Här är Kosse sen. Det är en bomb! Fan. Nej, men det kommer en bakmässa här. Ja. Jag gjorde det. Det var ju där jag blev skutt i räva. Ja, okej, möjligen missförstod jag hur han var. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Rätt ner där. Ja. Hostile airstrike near your location. Ja. Det var jävligt mycket shitting där borta då. Det hadde ikke vanskelig å få kills når de liner opp til deg. Satan. Åh, pass deg der, trøste meg. Assist? Nei. Nei, sant. Det var vel folk på taket. Ja. Nei, bare stikk. Ja. Oh,
Gas is moving in. New safe zone located. Det är längre ned. Men jag landar på där. Får vi hellre se om vi klarar det. Ja. Victory rests on your shoulders. Där är fyra team runt den loadouten. Nej, långt fan I boll. Där nere. Ser ikke marken fordi det så langt unna. Det kan nok fort stemme. Ja! Det var den som var nærmest. Det var nærmest det. Det ligger... Det også en... Det en omtrent der I området. Nei, jeg var opptatt med å se etter loadout I det. Gautu så rått. Jeg ser jo det. Det var en lampe. Så kommer gassen! Fikk du andre tak I det? Ja, du gjorde det. Only 25 remain. Du hørte folk, Stefan. Finn. Ferdig plate, ass.
behind you. Du må bare klatsje deg her nå. Du er på god vei. Åh, det huset der skulle du ha. Det er foran deg. Det er innenfor på hjørnet. Ja. Over da. Du sitter faktisk gull. Men satan! For a game! Det ser du! Pep-talken min, hjelp!